och framförallt också hur vi kan, hur spararna möter den här nya informationen och kan använda den för sitt val av hållbara fonder framöver. Vi har en funktion idag, om man vill ställa frågor så kan man använda sig av en Q&A-knapp och jag ska försöka bevaka den och förmedla frågorna till våra deltagare. Det är också så att vi kan förvarna er om att vi spelar in det här. Det är kanske inte så mycket vanligt till alla åhörare, snarare till oss panelister och deltagare. Men vi spelar in det här, det kommer ligga på vår hemsida i efterhand om man vill gå tillbaka. Vi kommer också visa några bilder och de bilderna kommer ni kunna få ta del av i efterhand, de som vill. Men jag kan se, jag kan gå igenom dagens agenda. Ska vi se. Där. Då har vi, idag så kommer Christian Danielsson som är chef för EU-kommissionens representation i Sverige att berätta lite grann om bakgrunden till den nya lagstiftningen om sustainable finance från EUs håll. Min kollega Anna Laris kommer att berätta lite grann om hur de här hållbarhetsrelaterade upplysningarna regelverket ser ut och hur de kommer att implementeras för fonder. Och till vår hjälp att få liksom en mer allsidig belysning av frågeställningarna så har vi också satt ihop en panel. Det är Johanna Kull, vår tidigare kollega, som nu är hållbarhetsansvarig på Avanza. Björn Wendelby, som är managing partner på Harvest advokatbyrå. Och som har hjälpt många av de mindre fondbolagen, också de större för den delen. Men med frågeställningar kring juridiken och fondjuridiken och särskilt då på tapeten är ju just de här nya regelverksförändringarna. Och vi har Carolina Skog som är projektansvarig för EU Sustainable Finance på Swedbank Robur, ett av Sveriges största fondbolag. Så det ska bli spännande att få höra lite grann hur de har tänkt. Så det här är vår agenda för idag. Och som sagt, ni kan skicka in frågor löpande så ska jag försöka ta dem när det passar i upplägget då. Men med det, varsågod Christian. Så, nu kan vi se att jag är med. Tack för det Fredrik. Och tack för att jag får möjlighet att vara med på det här webbinariet. Vad jag tänkte göra är, vad sa vi Fredrik, 8 minuter eller något sånt där. Säga några ord om dels det övergripande situationen och bakgrunden till hållbara finanser. Och så säga några ord om elementen i hållbara finanser. Jag kommer inte gå in på disclosure-frågan för den kommer andra talare efter mig tala mer om. Så ungefär. Men om vi börjar med den övergripande bilden så är det klart att vi befinner oss just nu i en rätt allvarlig dubbelkris kan man säga, eller man kan nog trycka på flera element av kris. En är ju pandemin som vi inte diskuterar idag, men den har ju haft allvarliga konsekvenser för EUs ekonomi, liksom världens ekonomi. Senaste prognosen är nedgång 2020 med 6,3% i EU-området och ett antal EU-medlemsländer som ligger betydligt högre. Så det är det ena elementet. Det andra elementet är klimatkrisen, eller bredare ska vi säga den miljöorienterade krisen som inte bara handlar om klimat utan också handlar om biologisk mångfald och vilka system vi har för hur ekonomin fungerar. Och det är det sammanhanget som den Europeiska unionen och då medlemsländerna och sen tillsammans har lagt fast en ny tillväxtstrategi. Och den tillväxtstrategin den går under termen gröna given eller Green Deal. Och vad det handlar om det är att ställa om Europas ekonomi till hållbarhet. Hållbarhet för att vi ska kunna leva bättre, hållbarhet för att vi ska kunna skapa nya jobb, hållbarhet för att skapa innovation och entreprenörskap, men hållbarhet också för att leva upp till de väldigt ambitiösa politiska målsättningar som medlemsländerna har kommit överens om, som vi har kommit överens om när det gäller, jag tänker i första hand på frågan om klimatutmaningen, men det handlar också om utmaningarna när det gäller biodiversitet och andra områden. Och där är ju ambitionerna höga. Det handlar om klimatneutralitet 2050 för EU och därmed är den Europeiska unionen den mest ambitiösa regionen i världen när det gäller den typen av målsättningar. Sen är det klart att enskilda medlemsländer går ändå längre, till exempel Sverige. Så vi ligger på vad jag tror det är 2045 redan. Men sen har vi lagt in ett delmål också, det är att 55% av alla växthusgaser, eller förlåt mig, att växthusgaserna ska reduceras med 55% jämfört med 1990 års nivåer. Och allt det här är ju inom ramen
för den övergripande globala målsättningen att få ner ökningen av värmen på jorden med, så att den inte ökar med mer än 2%, helst 1,5 grader om vi jämför med förindustriell tid. Och det är ett ambitiöst mål, men vår bedömning då, den europeiska bedömningen, att med den här målsättningen som vi har lagt så kommer vi kunna uppfylla detta. Och då betyder det konkret omställning av industri, omställning av bostäder, omställning av hur vi lever. Och tar vi det väldigt konkret, så om vi tittar på utsläpp av CO2, så kommer 75% ifrån industriella processer, inklusive den, och framförallt den energi som krävs för industriella processer. Och tittar vi på transportsektorn så står de för en betydande del av utsläpp, så här behövs också omställning. Och tittar vi på energikonsumtion så står boendet för en betydande del. Tittar man då på vad det här kräver i investeringar, den här omställningen, så det är ju en väldigt bred bedömning. Men den som jag har sett, det är att det under den närmaste 10-årsperioden kommer krävas årliga investeringar på storleksordningen mellan 175 och 290 miljarder euro om året. Och det är klart att det kan inte komma från offentliga investeringar i allt väsentligt. Det kommer vara en betydande del offentliga investeringar, men de viktigaste delen här, det kommer att vara privata investeringar. Omställning när det gäller investeringar. Och det är det sammanhanget som hållbara finanser kommer in, som jag ser det. Och där handlar det då om att medverka till att marknaden, aktörerna, väljer att göra investeringar som är hållbara. Och vad kan man då göra från den offentliga sidan? Ja, det är ju att se till att instrumenten finns där, incitamenten finns där, så att det går i den riktningen. Och det är det som de olika elementen när det gäller hållbara finansiering på EU-nivå handlar om. Och där har vi ju ett antal som är betydelsefulla. Det som just nu diskuteras väldigt mycket, det är taxonomin. Alltså ett system för att identifiera vad det är att betrakta som gröna investeringar. Och där togs beslutet om taxonomi inom den europeiska unionen, det togs redan förra året. Och bakgrunden, det är ju inte att vi agerar i någon form av isolat, utan det här är ju en internationell företeelse. Det diskuterar man i Amerika, det diskuterar man i Marocko, det diskuterar man i Australien, det diskuterar man i Japan. Men jag tror att ambitionen från Sverige och övriga medlemsländer var att låt oss gå fram relativt snabbt europeiskt. För då kan vi medverka till att vi får en global standard på det här området. Och det gick rätt fort. Så taxonomibeslutet finns där. Och det som nu diskuteras, det är de tekniska kriterierna för respektive områden. Och först ut, det är det som handlar om klimatförändring. Och där handlar det om dels begränsa och dels anpassa. Och det är den diskussionen som har lett till rätt mycket diskussion här i Sverige i synnerhet, eftersom det handlar om energisektorn, det handlar om skogen, det handlar om bostäder. Situationen just nu är att kommissionen har lagt det på remiss och fått tillbaka synpunkter. Jag tror vi talar om ett tusental sådana, för det är en komplicerad materia. Och ambitionen är att komma ut med kommissionens beslut inom en relativt snar framtid. Avsikten är ju att det här ska ticka in redan från 1 januari 2023. Och sen kommer det följas, jag nämnde att det här handlade om klimatförändring, sen kommer det följas av motsvarande kriterier för vatten och hav, för den cirkulära ekonomin, för utsläpp, men också för hela frågan om biologisk mångfald. Så det är ett element. Andra elementet är hela disclosure-frågan, och den kommer vi diskutera i en annan panel, en panelist kommer att ta upp. En tredje element är den gröna obligationerna, som ju är så att säga feed-in i systemet. Och här kommer kommissionen att komma med definitioner för gröna obligationer, om jag kommer ihåg det rätt, någon gång framåt sommaren. Och Europeiska unionen kommer spela en viktig roll här. Dels är ju Europeiska investeringsbanken redan idag en av de största när det gäller gröna obligationer. Tittar vi på det här återhämtningspaketet som ju nu har beslutats och som kommer att börja ticka in under andra halvåret på allvar, så är avsikten att det ska finansieras till 30% med gröna obligationer. Och är vi i Sverige så vet vi att vi har aktörer som är mycket starka på det här området. Och det betyder att Europa kommer att bli en ganska dominerande, kanske starkt ord, men kommer att bli en stark aktör för gröna obligationer globalt sett.
Så det är det tredje elementet. Och det fjärde elementet är det internationella samarbetet. Där det ju pågår ett intensiva kontakter. Jag nämnde ett antal länder som idag tror jag uppgår till ungefär 40% av världsekonomin som diskuterar hur man ska hantera hållbar finansiering och se till att det blir så mycket av ett också globalt samarbete omkring det. Så, Fredrik, det var ungefär vad jag tänkte säga. Men det är alltså väldigt spännande materia och det är oerhört viktigt att ni som lyssnar på detta och den här diskussionen, därför diskussionen är så viktig, är delaktiga i vad som nu kommer och lägger era synpunkter. Det görs samråd löpande ifrån kommissionens sida. Men det finns ju också motsvarande element i den vanliga svenska regel. När man tar fram regler i Sverige i form av remisser. Att ni deltar och lägger era synpunkter. För det är viktigt att vi hamnar rätt när det gäller de här mycket betydelsefulla instrumenten. För inte bara den finansiella sektorn. Men också för att kunna uppfylla de ambitiösa mål vi har inte minst på när det gäller klimatfrågan. Och jag slutar här. Tack Christian. Jag kan nämna att vad jag hörde så var det 46 000 svar på den här konsultationen om taxonomin. Så det, och jag måste erkänna att vi har inte riktigt satt oss in i alla de här naturvetenskapliga bedömningarna över vad som är hållbart eller inte. Och vi har fullt upp med att hantera den här disclosure-förordningen som du pratar om som implementeras den första börjar gälla nu den 10 mars. Men en fråga är lite grann, om man backar tillbaka 10-15 år så ser vi också att kapitalet har omallokerats i ekonomin. Det ser helt annorlunda ut nu efter globalisering och techsektorns framväxt, den teknikutveckling som har funnits. Och det har ju också lett till att nya värden har skapats och kapitalkoncentrationen ser helt annorlunda ut. Måste man vara så preskriptiv? Liksom? Måste man stödja den här omvandlingen från EUs håll? Hur tänker man? Eller är det så att ges man rätt förutsättningar så kommer det här hända automatiskt? Hur? Ja, alltså, ja, det här, mitt intryck är att det finns ett stort behov av att ha, jag vill kalla det för ordning på det här området. Idag är det väl så att det finns en hel del idéer om vad som är gröna investeringar. Och för både för marknaden men också för konsumenten, om vi kan använda den termen, så är det nog viktigt att det blir en standardisering här. Och det är också viktigt utifrån ett inre marknadsperspektiv. Det här är ju en finansiell marknad som är europeisk och det är också viktigt utifrån ett globalt perspektiv. Så att jag tror frågan är inte, blir det någon taxonomireglering eller inte, utan frågan är, ska vi som europeer, som svenskar, var de som är med och sätter ramarna för det här regelverket, eller ska det regelverket komma utifrån? Jag tror det är frågeställningen. Och sen när det gäller själva innehållet så är det klart, Fredrik, du har rätt i att det är viktigt här att alla aktörer är involverade. Och det kommer som i alla, när man tar fram lagstiftning så får det bästa inte bli det godas fiende. Och det måste ju kunna fungera, det får inte vara för byråkratiskt och administrativt och kriterierna måste vara begripliga. Men till syvende och sist så handlar det om att få till stånd ett system som leder till att man förstår vad det är en grön investering och att utifrån det perspektivet jag sitter då, att det här, de här 175-290 miljarderna per år i 10-årsperioden framåt, att den typen av investeringar också händer. Stort tack Christian. Jag tänkte att vi kan få höra lite mer om vad det här regelverket då egentligen går ut på och hur det slår på fondbolagen och vilken hjälp det ger spararna. Anna, skulle du kunna gå igenom själva förslaget då, eller regelverket som nu ser ut? Det ska jag göra. Jag ska försöka byta bild här först bara. Ja, tänkte vi skulle gå igenom det här då. Det nya regler för hållbarhetsrelaterade upplysningar, eller SFDR, Sustainable Finance Disclosure Regulation som det ibland kallas, eller bara disclosure-förordningen. Och jag tänkte börja med att försöka sätta det lite i ett sammanhang. Och då kan man tänka sig följande då, mycket förenklade bild ska jag ju säga. Och kommissionen har vi, som vi hört, de har presenterat en rad förslag inom då området Sustainable Finance. Det är inte bara SFDR, det är taxonomin, det är gröna obligationer, det är hållbara index och det finns några till. Och då gör man
med ändringar i den så kallade sektorlagstiftningen, det vill säga i UCITS, och i FND, i MIFID med flera. Det är alltså nya skyldigheter för bolagen för att agera på ett visst sätt. För fondbolags del så bland annat kan man då säga att det förtydligas, skyldigheten då förtydligas att beakta hållbarhetsrisker i själva verksamheten. Och även sådana saker då som att fondbolagen kommer att ha skyldighet att ha tillräcklig kunskap och kompetens på det här området. Och exakt hur de här reglerna ska se ut, det vet vi inte riktigt. För att de ändringarna är inte publicerade ännu. Och det ska man ju säga, det här har ju gått väldigt fort, utvecklingen av de här reglerna. Så det har inte alltid kanske kommit i den mest logiska ordningen. Och det, så får det nog vara helt enkelt. För att det är väldigt bråttom med det här. Men vad är då hållbart? Ja, det är då taxonomin. Taxonomin ska förklara då och definiera vad som är hållbart ur en miljösynpunkt. Tanken är ju också att så småningom så ska taxonomin även liksom utvecklas och definiera vad som är hållbart ur ett socialt perspektiv. Men det är kanske några år bort. Och hur ska man då informera sina investerare om det här? Ja, det är just där SFDR kommer in. Tanken är, eller hela syftet med förordningen är att ge investerare bättre information om hur hållbarhetsrisker integreras och hur negativa konsekvenser för hållbar utveckling beaktas. Jag kommer tillbaka till de här begreppen lite senare. Samtidigt är syftet också att ge investerare bättre möjlighet att jämföra fonder med olika hållbarhetsambitioner. SFDR då ska ju tillämpas den 10 mars i år. Och det som jag sa har det gått väldigt, väldigt fort i utvecklandet av de här reglerna. Så att de europeiska tillsynsmyndigheterna, ESO:na, de har inte hunnit ta fram de här detaljerade reglerna i tid. Så de kommer inte vara klara den 10 mars. Och de ska inte tillämpas förrän då först 2022. Och det har varit en hel del påtryckningar på EU-kommissionen för att man ska skjuta upp hela paketet så att allting ska träda eller börja tillämpas samtidigt. 1 januari 2022, men kommissionen har stått fast vid den 10 mars. Så man kan säga att i år blir någon slags mellanår. De övergripande, mer principbaserade reglerna gäller, men inte detaljerna. Och vilka omfattas då av SFDR? Ja, det är fondförvaltare, det är försäkringsföretag, det är värdepappersföretag och kreditinstitut som tillhandahåller portföljförvaltning. Och det kan jag nämna här att i SFDR så betraktas portföljförvaltning som en produkt, inte som en tjänst, vilket gör det hela lite mer komplicerat. Men även bolag som tillhandahåller tjänstepension och pensionsprodukter och finansiella rådgivare omfattas av förordningen. Om vi då tittar lite på vilka krav som SFDR ställer på fondbolagen så kan man dela upp dem i två olika nivåer kan man säga. Dels är det på fondbolagsnivå och sen är det på fondnivå. Om vi börjar på fondbolagsnivå och tittar på vilka krav, huvudsakliga krav som gäller där. Fondbolagen ska informera om hur de integrerar hållbarhetsrisker. Och en hållbarhetsrisk definieras i förordningen och det är en händelse eller en omständighet som skulle kunna ha en negativ inverkan på investeringens värde. Så det är alltså en finansiell risk vi pratar om här. Men man ska även informera om vilken negativ påverkan som investeringsbesluten kan ha på miljön eller på sociala frågor. Jag säger att det är liksom nästan lite tvärtom. Och slutligen så ska man även informera i sin ersättningspolicy, inkludera då information om hur den här policyn är förenlig med integreringen av hållbarhetsrisker. Tittar vi på de reglerna som gäller på fondnivå. Så för alla fonder så gäller det att man ska lämna information om hur man integrerar hållbarhetsrisker i investeringsbesluten och den troliga inverkan på avkastningen. Och om man anser då att hållbarhetsrisker överhuvudtaget inte är relevanta så får man då förklara varför man tycker det. Men sen kommer då två viktiga kategorier utav fonder. Det är dels produkter som främjar miljörelaterade eller sociala egenskaper. De kallas ibland för ljusgröna eller artikel 8-fonder.
De kallas ljusgröna trots då att det kan röra sig om sociala egenskaper. Och sen har vi då produkter som har hållbar investering som mål. Mörkgröna fonder eller artikel 9-fonder. Och även här gäller att det kan röra sig om sociala faktorer som beaktas. Men vad som krånglar till det lite ytterligare är att SFDR har en egen definition av hållbarhet. Jag visade tidigare en bild om att det var taxonomins jobb att definiera vad som är hållbart. Men det är inte helt synkat. Och SFDRs definition är lite bredare än vad taxonomin är. För SFDRs definition av hållbarhet inkluderar ju även sociala frågor. Så i teorin skulle man faktiskt kunna tänka sig att att det finns en mörkgrön eller en artikel 9-fond som har andra miljömål än de som finns i taxonomin. Nu vet jag inte om det faktiskt i praktiken är särskilt sannolikt. För taxonomin är väldigt bred och jag kan tänka mig att de flesta miljömål man kan komma på skulle rymmas inom ett av taxonomins miljömål. Men det är inte helt synkat där. Och sen så finns det lite ytterligare kopplingar till taxonomin. Och det finns taxonomin ställer helt enkelt ytterligare krav som ska börja tillämpas 1 januari 2022. Och det innebär för mörkgröna eller ljusgröna fonder så ska man lämna information om hur stor del av investeringarna i sådana här fonder som är förenliga med taxonomin. Och för ljusgröna fonder ska det även finnas en typ av disclaimer att man även endast delvis beaktar taxonomin. Och för sådana fonder då som varken är ljusgröna eller mörkgröna så ska det finnas en disclaimer eller en varning då att man inte alls beaktar taxonomin. Och hur de här kraven ser ut, det vet vi inte riktigt heller. För där är man inte klar med det då, nivå 2 som jag nämnde tidigare. Och just nu så väntar vi faktiskt på en ESMA-konsultation om hur de här kraven då kan tänkas utformas. Ja, jag har ju nämnt nivå 2-regler några gånger. Och det är då de europeiska tillsynsmyndigheterna, ESO:erna, EBA, Europa och ESMA. De har tagit fram utkast till nivå 2-regler. Och de är nu publicerade och kommissionen har då 3 månader på sig att anta de här reglerna. Sen har även rådet och parlamentet 3 månader på sig att granska, en så kallad scrutiny period. Sedan är tanken då att de publiceras, det kan gå lite fortare. Så att förmodligen då så har vi antagna regler någon gång i sommar och då vet vi exakt hur de kommer se ut. Men de ska inte tillämpas förrän den 1 januari 2022. Och innehållet då? Ja, det är väldigt omfattande skulle jag säga. Det är drygt 80 sidor med detaljerade regler som då fyller ut SFDR-förordningen. Och det är även här då har vi 2 delar kan man säga lite grovt. Den första delen handlar om de här negativa konsekvenserna för hållbar utveckling. Alltså vilken negativ påverkan har investeringsbesluten på miljön eller på sociala frågor? Och den här regeln är av typen följ eller förklara om man har färre än 500 anställda, vilket alla svenska fondbolag har. Och om man inte då beaktar negativa konsekvenser, då får man förklara varför. Men i annat fall, och det tror jag att de allra flesta svenska fondbolag kommer att göra, då ska man redovisa ett antal så kallade indikatorer. Och det här är en sammanställning av fondbolagets all verksamhet, alla fonder och alla diskretionära mandat. Och då finns det ett antal obligatoriska indikatorer. Det är 9 stycken miljörelaterade indikatorer. Det är saker som CO2-utsläpp och farligt avfall till exempel. Sen så har vi 5 indikatorer som relaterar till sociala frågor. Till exempel eventuella kränkningar av UN Global Compact Principles, jämställdhet vad gäller löner och styrelsesammansättning. Och sen så finns det särskilda indikatorer för både investeringar i statspapper och i fastigheter. Utöver det så finns det 40 valfria eller mer eller mindre valfria indikatorer där man då ska välja ut de som är relevanta för just det fondbolagets verksamhet. Så det är väldigt mycket information som ska ut på
hemsidan, och det ska också vara en särskild del av hemsidan. Man ska ha en hållbarhetsavdelning på sin hemsida. Och som sagt, det gäller då hela fondbolagets verksamhet. Jag personligen kan jag undra lite till vem som ska ha nytta av den här informationen. Som investerare är man kanske mer intresserad av den fonden man har valt att investera i. Men så det här är kanske är det för lagstiftare, de som är med policybeslut, forskare, kanske journalister, för att kunna liksom i ett större sammanhang bedöma om branschen är på väg åt rätt håll. Om det här har någon effekt. Det är ett eventuellt syfte med de här reglerna. Annars är det lite svårt att se vad det ska ge investerare, tycker jag. Men den andra delen då handlar om produktinformation för ljusgröna och mörkgröna fonder. Och då har vi då, finns det då i de här på de 80 sidorna av detaljerade regler mallar för så kallad förköpsinformation. Alltså mallar som ska fyllas i och som ska in i informationsbroschyren. Det finns även mallar för hur man ska följa upp hållbarhetsarbetet då i årsberättelsen. Och jag kan säga att den här mallen då för förköpsinformation är 4 sidor lång. Och det är innan den är ifylld. Så ni förstår ju hur då mycket information det blir. Och det är ju extremt mycket detaljerade instruktioner sen för vad det är som ska fyllas i under varje rubrik. Så man kan konstatera då att SFDR ska börja tillämpas den 10 mars i år. Men de detaljerade produktmallarna ska inte tillämpas förrän den 1 januari 2022. Så det är ju ett litet rörigt år vi har framför oss. Och som en slags interimslösning för i år så har fondbolagens förening tagit fram en vägledning om hållbarhetsrelaterade upplysningar för fonder. Och den är frivillig för våra medlemmar. Och den bygger på föreningens tidigare riktlinjer. Vi har gjort egentligen så lite ändringar som möjligt. Så det, de här kryssrutorna för vad som till exempel har valts bort i en fond, de finns kvar. Men då har vi lagt till den informationen som vi anser behövs för att uppfylla kraven enligt SFDR, nivå 1. Då. Och syftar då till att skapa jämförbarhet mellan fonder. Men det kommer vara så i år att vissa bolag kommer göra sina egna lösningar. Kanske särskilt då om du har verksamhet i flera olika länder. Och det kanske kommer vara så att vissa bolag väljer att använda sig av utkasten till produktmallar som vi har på EU-nivå redan från början. Och det kommer ju vara så att någon gång här nu innan 1 januari 2022 så kommer fondbolagen att behöva gå över till den produktmallen i nivå 2-regelverket. Och med all sannolikhet då, så kan föreningens vägledning skrotas innan den 1 januari. Så för svensk del som sedan tidigare då haft en jämförbar hållbarhetsinformation så kanske just 2021 blir ett litet steg tillbaka vad gäller jämförbarheten. Men förhoppningsvis då så kan vi ta ett större kliv mot jämförbarhet 2022 då, att det även går att jämföra på EU-nivå. Om jag ska nämna några ord bara om tillsynen så är det ju så att Finansinspektionen är behörig myndighet enligt SFDR. Och det kanske är lite annorlunda för svenska fonder. I de flesta EU-länder så är det så att informationsbroschyren ska godkännas av tillsynsmyndigheten. Så är det ju inte i Sverige. Det betyder ju inte att fondbolagen är. De har ju fortfarande så att säga, en skyldighet att lämna korrekt information. Enda skillnaden är att den inte formellt godkänns av Finansinspektionen. Men i SFDR så finns det även en regel om att marknadsföringen inte får motsäga den information som lämnas i enlighet med förordningen. Och det innebär att även Konsumentverket skulle kunna få en roll i detta. Och exakt vad det är fortfarande lite oklart. Även Konsumentverket har uttryckt att de tycker att det är lite otydligt vad deras roll är. Sen så har vi också det svenska lagkravet. Och det kommer då att upphöra den 10 mars 2021. Så exakt samma datum då som SFDR ska börja tillämpas. Ja, det var väl det jag hade.
Tack Anna. Du, en fråga från publiken också. Det här med artikel 8 och artikel 9. Den stora grejen är den 10 mars utifrån ett spararperspektiv eller man ska säga, ett kommunikativt perspektiv. Det blir ju lite, vad är en artikel 8 och artikel 9-fond? Kan du bara igen repetera, vad är det för någonting det här med främjar och målsättning? Och vad går gränsen liksom för att främja? Finns det några sådana gränser uttryckta? Kan du bara kommentera det lite mer? Ja, gränsen då mellan artikel 8 och artikel 9, det är ju det som är 1000-kronorsfrågan. Okay. Vad betyder det då att främja i artikel 8, främja sociala eller miljörelaterade mål, respektive artikel 9 att ha hållbarhet som målsättning? Vad är det för skillnad? Och det fanns ju lite diskussioner där tidigare i år om att man har, men att är man en fond som väljer bort, ja, men då kanske man är artikel 8. Är man någon slags impactfond, då kanske man är artikel 9. Men ja, man behöver ju helt klart lite handfast vägledning. Och det hade man ju kanske hoppats att tillsynsmyndigheterna skulle kunna tillhandahålla. Men det visar sig att de är inte alls överens om det. Och de har inte alls någon tydlig bild av detta. Och man kan ju kanske tillägga då att även den undre gränsen för vad som är en artikel 8-fond, den kanske är ännu viktigare att fastställa. Vad är det för skillnad mot en fond som varken är artikel 8 eller 9? Men nu är det faktiskt så att ESO:na då, tillsynsmyndigheterna, de har skrivit ett brev till kommissionen och där de begär förtydligande. Så även för tillsynsmyndigheterna är det här extremt svårt att dra några tydliga gränser. Så det här brevet då till kommissionen, man hoppas ju att de ska lämna ett tydligt svar. Det är inte helt säkert. Och man ska ju komma ihåg att något svar har inte kommit ännu. Och det här ska börja tillämpas den 10 mars. Och vi har inte jättelänge kvar. Samtidigt har ju flera tillsynsmyndigheter ute i Europa. Så de har redan godkänt prospekt och informationsbroschyrer. Så det kan ju behöva att de behöver omvärdera lite grann. Mm. Men jag tror att den här otydligheten kommer nog bestå ett tag. Och det kommer säkert vara fonder som man kanske då bedömer i efterhand och hamnat snett och kommer behöva klassificeras om. För det här är jättesvårt. Och det är svårt för tillsynsmyndigheten också. Mm. Så det finns inget riktigt facit. Ja, men det låter som att det blir ett år av anpassning här under 2021 då. Men du nämnde ju också, vi har ju jobbat med en självreglering. Vi har ju haft en svensk lagstiftning och innan dess så hade vi ju Svesif som hade tagit fram det här som kallas för hållbarhetsprofilen. Och så har vi en svensk lagstiftning och en ny självreglering från branschen. Vad är de största skillnaderna om du liksom ser på den information som nu ska lämnas då i förhållande till den som man har lämnat fram tills idag? Ja, alltså jag skulle nog säga att det som vi tidigare haft har varit kanske lite mer konsumentvänligt. Jag tycker att det som tas fram nu är extremt krångligt. Och det är faktiskt så att man har på de tidigare utkasten från ESO:na så gjorde man faktiskt konsumenttester både i Holland och i Polen. Och de här konsumenttesterna visade tyvärr att informationen var alldeles för krånglig för konsumenter. Och de här nu slutliga utkasten, det har inte ändrats så mycket. Så jag skulle nog säga att även detta är lite för krångligt. Och ESO:na konstaterar också i den inledande texten att det är nog så att informationen är för komplex för konsumenter. Men den är för, ska säga, basal för institutionella investerare. Så det här är liksom då någon slags kompromiss. Och det återstår väl att se ifall det är liksom någon slags one size fits nobody. Eller hur man ska uttrycka det. Och det kan ju vara så att även investerare behöver en liksom viss tid att vänja sig vid det här formatet. Men till en början så blir det krångligare. Tack Anna. Du är med kvar sen i panelen också, hoppas jag, så att vi kan. Om det dyker upp fler frågor. Men med det, om du avslutar ditt bildspel, sådär ja. Då tänkte vi kalla upp på scenen då, Johanna, Björn och Carolina. Är det en klar bild, ska jag säga? Får ni vara med i bild här allihopa? Ja. Är det en klar bild nu vad det nya regelverket ska innebära? Jag tänkte bara höra först lite så här, Björn, du jobbar ju med många fondbolag. Vad är det för frågeställningar och hur väl ligger man till för det här nya regelverket då, som börjar träda i kraft den 10 mars? Jag
kan börja med att tacka Anna för en väldigt så här perfekt sammanfattning. Det är svårt att sammanfatta det på det sättet, ett komplext regelverk, minst sagt. Nej, men jag tror att det är väldigt skillnad hur man ligger till. Vissa aktörer, oavsett storlek, har börjat väldigt tidigt med det här arbetet därför att de har haft en tydlig hållbarhetsprofil, även om du kanske har varit en liten aktör. Medan andra då har kanske kommit igång väldigt sent, trots att man har försökt tjata och sagt att nu måste ni komma igång. Så det varierar, men däremot tror jag nu med den intensitet som arbetet bedrivs överallt att till 10 mars kommer man att hinna med att komma ut med den här informationen. Det valet som man har att göra på många ställen är, ska vi våga säga att vi är en artikel 9-fond eller ska vi nöja oss med artikel 8? Och där har 99% av våra klienter sagt att vi väntar med att säga att vi är en nia. Vi tycker att vi nog är där, men vi vågar inte riktigt göra det, för vi vill inte backa ner till 8. Okej, så man börjar lågt och så får man se hur gränsdragningen utformas för att kunna se om man senare kvalificerar in den då från artikel 9. Mm. Johanna, en fråga till dig. Det här regelverken som nu utformas, det gäller ju inte bara fonder utan det är ju alla aktörer. Hur hanterar man som en stor fondplattform den här informationen? Hur kommer den spridas till spararna? Det är en bra fråga. Det handlar ju om att på något sätt försöka paketera det på ett lite mer konsumentvänligt sätt. För vi vet ju att det är ju en ytterst, ytterst marginell andel av retail-investerarna, privatspararna som själva till exempel trycker på för att läsa ett faktablad eller någon slags förköpsinformation eller så. Det gör man helt enkelt inte. Det är ju under 1% i många fall. Så att här måste man ju sammanställa den information som kan tänkas, ja men som bidrar med någonting. Om det är flaggningar via artikel 8, via artikel 9-fonder till exempel. Det är väl en sån här typexempel på hur man faktiskt kan vara med och bidra till något. Jag tror väl att det är de delarna som kommer vara det som konsumenterna kommer märka. Snarare än de här adverse impact negativa hållbarhetskonsekvenserna på bolagsnivå. För precis som Anna sa, är inte det jättekonsumentvänligt. Men innebär det också, alltså rent formellt då, det här lagkravet på att den här informationen ska med. Är det så att ni då skickar med, tillhandahåller informationsbroschyren så har man uppfyllt så att säga lagkravet som fondplattform på det sättet? Ja, den finns ju att hämta även idag. Vad tror du rent så här krasst om? Anna flaggar ju lite för att de här konsumenttesterna, jag har inte sett resultatet själv, men det här är ju relativt omfattande information. Det blir svårt för spararna att ta till sig. Är det liksom, vill nu sa du 1%, det låter lite, men vill spararna se de här detaljerna eller vill man ha liksom en stämpel? Vill man ha en märkning av fonderna? Vad är mest gångbart så att säga, tror du, i förlängningen? En märkning, definitivt en stämpelmärkning, hur man än ska kalla det. Men det är ju superviktigt att det finns förtroende för den. Så på så sätt är det ju bra att det sker på den här enhetliga nivån, att det kommer liksom på EU-nivå, att det finns en viss tillsyn över och att det är ett språk som alla talar. Och det tycker jag är det väldigt positiva. Men sen kommer konsumenterna, om man inte ändrar agerande totalt, och det ser inte ske, så är det märkningen och enkelheten man efterfrågar. Sen blir det ju upp till aktörerna att bygga verktyg utifrån det, att man liksom trattar ner den här informationen på bra sätt. Men jag återkommer till det jag ser i ett första skede, det är ju tydliga flaggningar vid ljusgrön, mörkgrönt, och sen så kan man nog inte förvänta sig att man som privatsparare ska och med alla detaljer kring vad innebär egentligen att en ljusgrön fond eller artikel 8-fond. Det kommer man inte kunna gå ut på stan och fråga folk. Men det ska i alla fall finnas något visst liksom förtroende för att nu har jag valt en artikel 9-fond. Men om man tänker sig på sikt också att man utvecklar informationen. Alltså nu är det ju mycket klimatrelaterat, om vi tar taxonomin åtminstone. Men att det blir mer av de här sociala. Så en artikel 8-fond, en ljusgrön fond, kan ju då främja olika hållbarhetsmål så att säga. Är spararna intresserade av olika hållbarhetsmål? Är det liksom att nej, men jag gillar miljö men struntar i sociala frågor? Eller är det så att man vill ha en bottennivå eller en viss nivå på allt så att säga?
Både och. Man vill ha en viss nivå. Det vi ser i till exempel vår hållbarhetsstämpel som vi tog fram här i våras och som väl har gått från 800 i veckan till 1300 i veckan som använder sig av. Mm. Då ser man ju att det är ju miljön som 80%, så man gör de miljöstegen. Mm. Och sen kanske man klickar i något på socialt och något på G. Men många faller ut där, utan det är verkligen miljöfrågan som är den som träffar flest. Liksom. Sen är det klart att det inte kommer vara någon nackdel när man bygger ut det här och kan göra det mer finlirigt och så. Men det är helt rätt prioriterat, även ur ett konsumentperspektiv, att man har börjat med just miljön. Mm. Carolina, hur har ni på Swedbank resonerat? Har ni, om det nu är en stretchmål att få en sån artikel 9-fonder, kommer ni ha några artikel 9-fonder? Eller kommer ni ha, hur ser er klassificering? Är ni färdiga med den? Och hur kommer det se ut efter den 10 mars? Är det något du kan säga om det? Ja, men absolut. Vi har ju utgått ifrån, när vi har tittat på vad vi ska klassa som artikel 8-fonder, så har vi utgått ifrån hur arbetar vi med hållbarhet i fonderna via då hur vi väljer in bolag, hur vi väljer bort och hur vi arbetar med påverkan. Och Robur har ju ett starkt klimat- och hållbarhetsfokus i investeringsprocesserna då, inte minst genom de här klimatmålen som vi har satt på våra investeringar. Så att det handlar då om hur väljer förvaltarna in bolag utifrån hållbarhetsaspekter, hur väljer vi bort investeringar utifrån att vi anser att de då är skadliga för samhället och miljön. Och det är oftast då verksamheter som också har stora hållbarhetsrisker. Och vi tittar ju också på då, men hur arbetar vi med aktivt ägarskap och hur arbetar vi med påverkan då på de bolag och de emittenter då som våra fonder investerar i. Så det är lite utgångspunkten hur vi har tänkt då för artikel 8-fonder. Och som man tittar då också specifikt på rena räntefonder då, utan företagskrediter i sig, då har vi ett litet annorlunda angreppssätt där. Då har vi tittat på dels då att fonderna ska kunna bedriva ett aktivt påverkansarbete mot emittenterna och att de ska investera då i hållbara obligationer i så hög utsträckning som möjligt. Och med hållbara obligationer då menar vi främst kanske gröna och sociala obligationer, men som är utgivna då enligt något av de här etablerade ramverken som finns på marknaden. Så det är så vi har tänkt då kring artikel 8-klassificering. Och sen artikel 9, har vi tänkt att det är väldigt viktigt att urvalsprocessen ska vara väldigt tydligt kopplad då till ett hållbarhetsmål. Och det kan ju då handla om att bolagens verksamhet ska bidra på ett betydande sätt till FNs globala hållbarhetsmål exempelvis. Så det är lite så vi har tänkt, och där är det viktigt att varje bolag i fonden bidrar till ett miljö- eller socialt mål. Så det är så vi har byggt upp det hela. Okej, så då tittar man inte på något snitt eller liksom andel, utan då är det hållbarhetskriteriet sett som ett urvalskriterie för de innehaven som är i fonden. Det är så vi har tänkt och det vi kommer att gå ut med nu. Men är du nervös för att det blir rätt? Jag tänker liksom att det fanns ju, som Anna också beskrev, det var lite ont om vägledning. Hur ser ni på bedömningarna? Det har varit lätt att göra de här, och hur mycket vägledning har ni sett att det finns i lagstiftningen? Men vi är väldigt ödmjuka förstås, eftersom att det här är jättesvårt. Mm. Vi tror ju också naturligtvis att det här kommer att bli tydligare över tid. Det kommer väl att utvecklas någon form av praxis och komma fler uttalanden från lagstiftaren. Och är det så att vi behöver justera, då kommer ju vi givetvis göra det. Men det vi har utgått ifrån lite grann här, det är att vi ska vara så transparenta som möjligt mot spararna kring hur vi har tänkt och vad vi bygger våra motiveringar på. Och det är lite så som vi ser att vi kan agera i det här läget då. För det är ju så att det saknas ju vägledning kring hur ska man göra de här gränsdragningarna. Det brottas ju hela branschen med, och vi har ju haft en hel del diskussioner i branschen förstås kring de här frågorna, och inte minst inom ramen här för Fondbolagens förening. Som sagt, jag tror verkligen att just det här med transparensen, det är där vi kan verkligen ändå försöka vara tydliga ut mot spararna kring vad de här bedömningarna bygger på. Björn, du som har jobbat mycket med de här frågorna också, hur ser du på de här gränsdragningsfrågorna? Har det varit
Är det mycket diskussioner? Är det svårt att hitta liksom definitionerna för vad som är en 8 och 9? Definitivt. Nej, men det är en ständig fråga. Varje dag nästan, känns det som att. Och man kan väl säga att jag tror Sverige ibland också kanske ligger lite längre framåt. Om man tittar på de uttalanden som har gjorts på EU-nivå, då har man ju sagt att det skulle på något sätt vara tillräckligt att välja bort, ungefär som det system som man har haft ett tag i Sverige. Medan då FI gjorde något uttalande på något möte, tror jag, som ni hade, att de tyckte att det räckte inte att bara välja bort om du skulle hamna i artikel 8-fond, utan du skulle göra någonting mer också. Så att den där diskussionen pågår ju hela tiden. Vad är det då att göra någonting mer? Carolina var ju inne på den typen av processer man kan ha. Att liksom i så fall, när du får frågor från medier och investerare, vad gör ni? Hur resonerar ni att ni är en 8-fond eller 9-fond? Så här resonerar vi. Man måste vara väldigt beredd på att ta de frågorna och kommunicera ut det. Så de som har jobbat länge med det här, tycker jag, det är att hur mycket kan vi stå för att vi är i de här 8 eller 9? Hur kan vi svara på frågor? Vi vill inte ha en helsida i Dagens Industri att vi har de här innehav, utan att kunna få förklara hur vi resonerar. Mm. Den diskussionen tycker jag har blivit mycket bättre faktiskt längs med färden också. Den här rädslan kanske att, oj då, nu har vi innehav, fast vi säger att vi kanske ska vara främja. Vågar vi det? Ska vi inte lägga oss ännu lägre i nivå då? Den tycker jag ändå går framåt lite grann, som Carolina var inne på också, att man undan för undan ändå känner sig rätt komfortabel med att minst hamna i artikel 8. En detalj man kan lägga till som jag ofta får frågor på också, det är det här: finns det inga siffror? Kan vi inte få liksom, hur mycket är det som är hållbart förenligt med taxonomin? Ja, det gäller ju från och med nästa år. Finns det inga andra siffror när man ska skriva och redovisa utåt hur mycket av innehaven som främjar? Och det gör det ju inte hittills. Mm. Och det gör ju att det kommer att bli en problematik här framöver, tror vi i alla fall på byrån, när det gäller den här typen av frågeställningar. Och till exempel så har ju en annan storbank som vi pratar mycket med gjort en uppmätning av, om man skulle investera enligt taxonomin idag, hur mycket procent skulle du så att säga kunna prestera då i en artikel 9-fond? Och enligt deras mätningar så skulle man få väldigt svårt att komma över 10% taxonomi förenligt. Skickar man ut en sån signal till media och annat när de läser rapporterna. Men vad är det här? Det här är en grön fond. De har inte ens 10% taxonomi förenligt. Mm. Liksom, då får vi direkt en diskussion på det här. Mm. Att Johanna var inne på också, att investerarna undrar vad det här för någonting. Då. Mm. Så det finns en enorm kommunikativ, så att säga, utmaning för alla fondförvaltare som man måste vara väldigt väl medveten om, tror vi, och jobba med. Du Björn, det här med, du säger att man vill gärna förklara hur man har gjort sina bedömningar, och Carolina var inne på det också. Finns det utrymme i den informationsplikten eller den mallen? Finns det utrymme att förklara, att lämna med den förklaringen idag? Är det någonting man måste kommunicera vid sidan om att man är en artikel 8 och 9? Det blir när du får frågor om innehaven, tror vi då. Ja. Det kan du ju få. Du har ju en process för hur du agerar när du ska investera, som Carolina var inne på. Det kommer ändå att bli så att, ja, men varför har ni det här innehavet i fonden om man går in och plockar ut en lista? Mm. Och då kan man titta på den här märkningen, om man tar EU Ecolabel som förhoppningsvis också kommer snart, svanenmärkning då på EU. Där har man ju till exempel sagt att det kan vara helt acceptabelt även i en Ecolabel-fond att investera i ett bolag som idag inte är hållbart, men som har en plan för att bli hållbar inom 3-5 år. Mm. Och det kan ju också då väcka frågor att, ja, ni är en grönmärkt Ecolabel-fond, men ni har innehav i SSAB, fast inte någon från SSAB lyssnar, som jag har sagt att de är i en omställningsprocess, och det kan vara helt acceptabelt. Så att just det att jag hörde från, det lät lite grann som Robert, att ni kommer inte investera i bolag som idag inte är hållbara, men då som kanske kan vara viktigt då ändå, det kan ju vara väldigt väsentligt att man går in i bolag som har en omställningsprocess om man vill uppnå det här miljömålet framförallt. Mm. På lång sikt på EU. Så det kan också vara en sån här pedagogisk kommunikation att gå ut med faktiskt. Men viktig. Vi får lite frågor just på det här med gränsdragningsfrågorna. Det är en av deltagarna eller åhörarna som undrar lite grann. Om man tecknat UNPRI, alltså de här Principle for Responsible Investment, är det en tillräcklig grund för att klassa sig som artikel 8? Är det någon som vågar svara på det? Hur har ni resonerat, Carolina? Ja, vi har ju signat PRI. Mm.
Men vi har ju inte utgått ifrån det när vi har tänkt hur vi ska göra de här bedömningarna. Och sen om det räcker eller inte, det är ju verkligen en svår fråga att svara på, just i och med att det inte finns den här typen av tydliga kriterier kring vad som skulle räcka då för en artikel 8-fond eller inte. Men vi har ju tänkt verkligen utifrån det här konceptet också främja miljörelaterade sociala egenskaper. Hur ska vi liksom kunna motivera att vi gör det via våra investeringar? Mm. Och det handlar ju väldigt mycket om vad är det vi investerar i liksom, och vilka faktorer är det vi faktiskt tittar på när vi gör de valen kring vad vi investerar i. Det vi har också någon annan som är rätt relevant fråga som handlar just om marknadsföring av fonder sedan. Vi har ju då ett regelverk i Sverige, eller vad ska man säga, regelverk, men vi har ett uttalande från etiska nämnden för fondmarknadsföring som jag faktiskt kan meddela att de här på morgonen sammanträde och har tagit bort den tidigare riktlinjen över vad som ska vara uppfyllt för att man ska få vara en marknadsförelse som en hållbar fond. Man hänvisar istället då till de här nya EU-reglerna. Men vad är det egentligen som gäller med de här nya EU-reglerna? Får en fond som inte är artikel 8 eller 9 marknadsförelse som hållbar? Björn, har du någonting att kommentera på den? Men om du är en ljusgrön fond så ska du väl kunna marknadsföra dig som hållbar. Men du får ju vara beredd på att motivera. Så att säga, om du tar ut svängarna för mycket i din marknadsföring där, så att du säger någonting som att det låter som du är en artikel 9. Då får du ju vara beredd på kritik och möta den. Det måste ju gå i linje med de andra dokument som du har tagit fram generellt för fonden. Så att jag kan ju se framför mig lite grann ungefär som ni var inne på, att det var Anna som tog upp det, att vi har sett de här långa listorna, vi har tagit fram de här, så att säga, vi kallar lite slapphänt och förhandsinformation eller faktablad för hållbarhet. Vi har gjort sådana utkast ihop med en del aktörer som vi preliminärt skulle använda då. Och det är klart att den informationen som finns där, marknadsföringen måste ju gå ihop med det som finns i den informationen. Och där kan man väl möjligen ibland se framför sig att vissa marknadsföringsavdelningar gärna tar ut svängarna lite mer. Så där finns det mer jobb för compliance att vara inne och titta på att man inte går för långt i den kommunikationen. Och där har ju Konsumentverket var ju redan ute, var det förra året som jag minns rätt, och tittade på de här typerna av frågor. Så de är ju i allra högsta grad på bollen. Anna, kan du säga någonting mer om det här? Jag vet att vi har pratat om frågan tidigare också. Men är det någonting tydligt i EU-regelverken som säger när en fond får marknadsföras som hållbar i förhållande till det nya som gäller? Nej, det finns det inte. Och det är ju en av frågorna egentligen, kan man säga, som skickades från ESM till kommissionen. Om när man då får använda sig av begreppet hållbar. Och där har ju också seglat upp en diskussion där man kanske gör en lite annorlunda tolkning i Sverige än man gör ute på kontinenten. I Sverige är vi ju vana vid att lämna information om alla fonderna, hur man jobbar med hållbarhet. Och jag tror att de flesta fondbolag i Sverige tänker att om fonden ser ut så där, som en artikel 8-fond, men då ska informationen fram, oavsett hur den marknadsförs. Medan man ute på kontinenten har ett lite annat perspektiv. Och då är det mer, men om man inte marknadsför den som en artikel 8-fond till exempel, då behöver man inte heller ta fram informationen. Jag vet inte om det blir så mycket så här, någon jättestor praktisk konsekvens av detta. Men det är lite olika infallsvinklar. Och jag tror att bakgrunden är nog som sagt då, att man i Sverige, man är van att ta fram information för alla fonder. Och vi har väldigt starkt fokus här på konsumenten, att det är viktigt att det är rätt information. Så har du två fonder som ser i stort sett likadana ut, båda är så att säga lika hållbara, så ska det finnas den här informationen för fonden oavsett hur de marknadsförs. Det är inte det viktiga. Så vi har lite olika infallsvinklar här. Så man hoppas ju att det kommer lite förtydligare från kommissionen. Jag tror att det skulle underlätta för harmoniseringen. Johanna, utifrån ett kundperspektiv, vad har man för förväntningar, tror du, liksom, på en fond som marknadsför sig som hållbar? Är det just att du sa att man kan flagga för artikel, att om det är en artikel 8 eller 9 fond kanske på hemsidan och sådana saker. Det finns ju en frågeställning som kanske mera
det här som du sa, att det ska vara trovärdigt också. Det finns ju en risk att fondbolag nu klassificerar fel. Och det är klart, det kommer de säkert få höra på ett eller annat sätt. Och det blir en tillsynsfråga i slutändan från Finansinspektionen. Men vad finns det allmänt för förväntansbild hos konsumenterna på en fond som marknadsför sig som hållbar, tror du? Det finns ju en grundnivå som konsumenter har på alla fonder. Att man inte ska investera i vissa typer av bolag som är i vissa typer av branscher. Vi kan prata oljesand, vi kan prata liksom vapen, kontroversiella vapen, allt det där. Så det räcker ju inte i Sverige. Att bara exkludera ett par väldigt liksom branscher i marginalen som ändå inte skulle finnas i till exempel en Sverigefond. Att gå ut med det och sen marknadsföra sig som hållbar, det tror jag är en jättestor risk för backslash. Vi har ju sett, som vi har varit inne på här under samtalet, väldigt nyligen olika granskningar i Dagens Industri till exempel. Och så. Så att ska man marknadsföra sig som hållbar, då måste man ju kunna ha gjort någonting mer än den här hygiennivån. Du måste ha en process, du bör nog ha en process för att du väljer in en viss typ av lösningsbolag eller bolag i en transformationsfas som är med på omställningen. Du bör absolut ha en del som du exkluderar, men du bör ju ha argument för egentligen alla val du gör och kunna stå för dem och kanske vara medveten om att vissa val är mer kontroversiella än andra. Men att bara liksom lägga sig på miniminivån med vissa typer av exkluderingar, även om det går att skohorna in eller inte ens skohorna, även om det är okej i något lagstiftningsperspektiv, så kommer det inte vara okej ur ett konsumentperspektiv. Mm. Det är intressant att säga, för det låter ju som, och det är det man ser på de här granskningarna, och kanske just det för att de granskningarna är så lätta att göra, att vilka bolag är oförenliga med begreppet hållbarhet på något sätt, och så gör man den här screeningen och så kritiserar man en fond för det. Men De granskningarna kommer ju bli enklare att göra, alltså än enklare nu, för nu kommer man ju ha sagt att vi beaktar det här och det här, vi tar hänsyn till det här och det här. Då ger man ju liksom journalisten ett smörgåsbord helt enkelt. Och då får man ju här, som Björn var inne på också då, att 90% av fonden kan inte ens investera i de här taxonomi, eller förlåt, så är det inte, men det är väldigt liten andel som är taxonomi compliant av verksamheterna i Europa som är börsnoterade idag, så kan man säga. Ja. Men du, en fråga, det här med exkluderingen då, men det innebär ju också att om man vill ha det här som Björn var inne på, bolag som vill bidra till, alltså som är på en resa och har börjat, de har en ohållbar verksamhet men sen ska ta sig vidare och faktiskt kanske också, många av dem är ju antagligen större och kanske etablerade i problematiska industrier. Hur ska man se på dem? Får de plats i en hållbar fond? Eller vad är förväntansbilden hos konsumenterna där, tror du? Det beror ju väldigt mycket på vilken bransch det är i. Är det en bransch som överhuvudtaget har en möjlighet att bli liksom hållbar eller inte? Men det är en jätteutmaning. SSAB, om vi fortsätter med det exempel, Sveriges största utsläppare, men samtidigt längst fram vad gäller liksom framtagningen av fossilfritt stål och så. Så att, viktigt. Och det är en jätteutmaning och det är en kommunikativ utmaning. Det är inte så mycket mer att säga än det. Det bör kunna till viss del få plats i en hållbar fond, men man måste verkligen se till att man har ett grundmurat förtroende, tror jag, för fondbolagets hela hållbarhetsarbete, så att man har något förtroende när man går ut och förklarar varför de här bolagen platsar hos oss. Men du kan ju liksom inte, det är inte, ja, du måste ha förtroendet på plats och du måste kunna argumentera för din sak. Hur känner ni för de frågorna, Carolina? Ni möts ju av den här problematiken också, att man har en viss, man vill ha en viss lägsta nivå, men samtidigt så är det viktigt liksom att styra kapitalet dit till de bolag som faktiskt är på väg att förbättra sig och miljön i övrigt. Hur har ni resonerat det här? Ja, men så är det ju. Jag menar, vi ser ju det som jätteviktigt att vi faktiskt investerar i omställningen och inte bara i de bolagen då som redan är där eller som verkar inom den typen av branscher. För vi vet ju att en del av de här väldigt utsläppstunga industrierna måste ju ställa om, för att vi kommer behöva den typen av produktion framåt också, men det måste produceras på ett annat sätt. Så att
Vi vill absolut vara med i och investera i rätt typ av bolag här. Jag tror precis som Johanna att det här handlar ju väldigt mycket om att kunna motivera våra val och varför vi investerar i vissa av de här bolagen. Och det handlar ju väldigt mycket om att vi då gör bedömningen att vi tror på det här bolagets omställningsagenda. Det här är någonting som vi känner att det här kan vi stå bakom, och det finns ju ett antal parametrar att titta på, och det finns ju också mer sådana här etablerade ramverk kring hur bolagens målsättningar, om de kommer att vara i linje framöver med klimatmålen eller inte och så vidare. Så att det här utvecklas ju jättesnabbt, men det är klart att det är definitivt kommunikativt svårt i vissa fall och visa på det här och få det tydligt och klart varför man gör den typen av val. Men det gör ju, alltså, det är ändå helt nödvändigt, ser vi det som. Så vi kommer fortsätta att arbeta på det sättet. Saknar vi en kategori, nu pratar vi om hållbarhet, hållbara fonder. Behöver vi en kategori snart hållbara fonder? Är det det som saknas, att vi behöver nytt brand eller ny klassificering för fonder på marknaden? Nej, alltså, i och med att man ändå kommer kunna vara alltså artikel 8 eller artikel 9 och ändå ha vissa typer av bolag som på pappret för kan anses kontroversiella, så tycker inte jag det behövs, utan antingen är man väl hållbar idag eller så får man vackert stå utanför tills man har ett hållbarhetsarbete som fondbolag. Det finns ju ingen fondbolag behöver inte göra den omställningsresan liksom. Antingen är man eller inte. Och man kan väl nämna att det är väl just det nu också som de tittar på vad gäller taxonomin, att få in mer typ av omställningskriterier där framåt. För så som den är uppbyggd idag, taxonomin, så handlar det ju väldigt mycket om kriterier som gäller för att verksamheten verkligen ska vara i linje med klimatmålen, mer eller mindre redan nu. Det ser lite olika ut i olika sektorer förstås, men det är ju någonting som de tittar på nu, att utveckla det här just med att för att kunna fånga in fler bolag i omställning och också få dem då klassade på något sätt enligt taxonomin. Det här är ju långt ifrån klart, men det är ju en väldigt viktig fråga. En fråga som varit lite på tapeten också, om jag riktar mig till dig Johanna. När vi lyssnar på Christian så beskriver han också hur målen ser ut för EU. Att vi vill allokera kapital, det behövs mycket kapital. Vi vill allokera väldigt mycket kapital till de här nya hållbara sektorerna. Och om de bolagen som idag är verksamma inom dem inte så att säga levererar, så får vi en bubbla. Vad är risken för att det finns en hållbarhetsbubbla eller en sån utvecklare? Hur ska sparare bedöma den, om det nu liksom styr så mycket kapital rent administrativt till den här typen av investeringar? Ja, men på ett generellt plan så är ju det här sektorer som måste växa 3, 4, 5, 6 gånger snabbare än BNP kommande decennium för att vi ska nå de målen som vi har enats om. Sen är det såklart att enskilda bolag säkert i vissa fall inte kommer leva upp till förväntningarna, svårt att växa in i sin värdering och så, och kan få ganska brutala ras på sina håll. Men det är väl lite därför man ska investera i fonder då, för att få den här diversifieringen, så att man inte bara sitter med de bolagen, för att hållbara bolag som grupp kommer prestera bättre framöver. Det tror jag nog ändå vi kan vara ganska ensam. Det låter betryggande. Vi har fått frågor från publiken. Jag tänkte bara nämna några av dem. Vi har någon fråga kring Finansinspektionen och deras resurser för att hantera de här frågeställningarna. Och vi har ju en löpande dialog med Finansinspektionen, och det är ett komplext område. Men vi hoppas ju att tillsynsmyndigheterna gemensamt får en gemensam synsätt och uttolkning av de här nya reglerna, så att vi får en jämförbarhet över hela Europa. Och jag utgår från att man får bra stöd också från ESMA och de andra tillsynsmyndigheterna på EU-nivå. Så att det där är vi kanske inte jättebekymrade över. Sen är det klart att det finns en tillsynsfråga också såklart, vilka klassificeringar som bolagen gör och hur de lämnar. Vi vet att man kommer att ha en tillsynsinsatser under året där man kommer titta på hur bolagen lämnar den här typen av information och att den finns på hemsidan och så vidare.
Men i övrigt får jag nog hänvisa till Finansinspektionen vad gäller just deras insatser där. Det är också en fråga kring Svesi för hållbarhetsprofilen. Och där kan man väl säga att vi har varit i kontakt med Svesif och berättat om den här nya självregleringen som är framtagen i branschen. Och till skillnad från förut så är den ju nu mer frivillig, så att det här är inte tvång för bolagen. Och så kan man fundera på det som Carolina tror jag var inne på också. Det är svårt med jämförbarheten. Det blir ett mellanår. Och en fråga till oss som inte är ställd bland publiken, men som jag kan svara på ändå, det är varför har inte vi styrt upp det här och bestämt då i branschen om hur alla ska lämna information? Och skälet till det är väl egentligen att det är svårt att, när inte ens lagstiftarna och tillsynsmyndigheterna är ens om detaljerna om hur det här ska se ut, så det är svårt för oss att sätta ner foten. Och också att sätta ner den på fel ställe om vi jämför med övriga Europa, som ju också, hela syftet med det här är ju att vi ska få en jämförbarhet mellan länderna, och därför har vi varit avvaktande och tagit fram den frivilliga vägledningen, men den syftar till att öka jämförbarheten för de som följer den. Och det är väl en fråga också, hur tänker ni lämna den här informationen om hållbarhet under nästa år, eller under resten av året, Carolina? Kan du säga något om det? Ja, men vi kommer ju använda föreningens vägledning här. Och vi tror ju precis att det gynnar ju spararna om fler gör det naturligtvis under 2021. Vi tycker att det blir en bra interimslösning att använda oss av den. Och så kommer vi behöva jobba under året givetvis med att förbereda istället att gå över till EU som alla. Så att det kommer vara på plats då till 2022. Men det är så vi planerar för att göra. Börjar ni rapportera kring de här nya utkasten till RTS också under året, eller förberedningar och vänta till nästa årsskifte så att allting kommer då, så att säga? Ja, först och främst så inväntar vi beslut på dem. Ja, och sen när det har kommit så får vi ta ställning till det. Björn, har du någon, kan du säga någonting generellt om de fondbolag som du jobbar med? Nej, men det är helt klart så att bolagen kommer att använda sig av föreningens nya uppdaterade, så att säga, vägledning i sammanhanget. Där. Så det får väl anses vara en formidabel succé. Jag tror dessutom, det är precis som Carolina säger, det är väldigt bra om alla gör det. Sen är det många som har jobbat länge utifrån de här utkasten som har funnits, liksom förberett sig, men som drog i handbromsen och sa, nej, men om vi nu får den här möjligheten till lite andrum, då tar vi den. Så kan vi anpassa oss under liksom 2021, och som Anna sa, då tar vi det lite som ett mellanår. Ger oss bättre möjligheter att förbereda oss under året. Så jag tror att jag har väldigt svårt att det kommer att vara särskilt många som inte använder föreningens. Så det är bara jättebra att den finns nu tillgänglig. Nu ska vi se, det har någon som har försökt höja en hand där, och jag ska i ärlighetens namn säga att jag visste inte ens att vi hade på den funktionen, så jag kan inte riktigt släppa in de deltagarna. Så där, nu, Magnus. Ja, hej, hörs jag? Ja, du hörs. Ja, Magnus Schmauch från Finansinspektionen, rådgivare på område marknader som arbetar just med hållbarhetsfrågor. Det har ju varit upp en del kommentarer här om 2021 som ett övergångsår. Och det kan väl vi bekräfta, att det kommer att vara ett övergångsår även för Finansinspektionen. Sen vill jag bara slå ett snabbt slag för att när det gäller just hur man ska agera under det här övergångsåret, så har vi redan i december sagt att man ska försöka förbereda sig på det som kommer i den utsträckning det är möjligt. Nu är ju det inte så lätt när man inte vet vad som kommer naturligtvis. Vi famlar ju alla lite grann i blindo. Men ESO:na kommer ju komma ut med ett sånt där supervisory statement som jag tror de flesta har på sin radar. Och ambitionen är att det ska komma ut före den 10 mars. Och där tror jag att man nog kommer att säga lite grann om hur man rekommenderar att man både från tillsynsmyndigheternas sida och branschens sida ska använda den här tiden som står oss till förfogande. Så där kommer det att finnas liksom ett principiellt uttalande som går lite grann i den riktningen.
Ja, det är ju lite sent, får man väl säga. Men vi är glada för all vägledning som kommer. Och jag saknar av en mer så att säga, preskriptiv vägledning, så har vi försökt göra det vi kan för att säkerställa någon form av jämförbarhet under året. Ja. Men vi väntar med spänning på det som kommer då från ESA. Ja. Är det något annat som du vill lägga till angående tillsyn eller liksom mer en granskning av vilka fonder som klassificerar sig med från 8 till 9? Finns det någonting där som du vill lägga till? Inte i nuläget. Vi vet ju att främjandefrågan var uppe på det här rundabordssamtalet för jurister som vi organiserade här nu för ett par veckor sedan. Så att den är ju högt upp på vår radar, kan jag säga. Vi har ju nu tillsatt en myndighetsövergripande grupp av jurister som ska arbeta just med de här specifika frågorna när de kommer in, så att de blir omhändertagna på ett horisontellt plan. Mm. Det här är väl en av de frågorna som vi kommer att titta på särskilt. Men mer än så kan jag tyvärr inte säga. Det här är ju liksom ett rörligt mål även för. Ja, men jättebra. Tack Magnus. Tack för kompletteringarna. Ska vi se. Är någon annan som hade höjt en hand där? Nej. Okej. Okay. Nej, men med det. Är det någonting mer som vi tycker har blivit osagt? Eller är allt det här solklart nu med också Finansinspektionens förtydligande om att kanske kommer det lite tidigare instruktioner här innan den 10 mars. Anna, är det något som du vill tillägga? Nej. Bra. Hörrni, med det, stort tack. Och tack till panelen. Carolina, Johanna, Björn och Christian och min kollega Anna för en jättebra dragning. Jag tycker att jag frågar Anna allt, varje gång vi pratar om det här så måste jag fråga Anna, vad var det nu som gällde för bolagen? Men vilket datum var det och så vidare? Det här är jävligt komplicerat och det kommer att bli trixigt att fasa in det här med den lagstiftningsplanering som finns utlagd. Men vi för gärna en dialog med alla intressenter om det är någonting som man tycker saknas eller som är otydligt. Vi har vår vägledning och våra riktlinjer som ligger på hemsidan. Och som sagt, ENF har idag på morgonen fattat beslut om att ändra sina tidiga uttalanden, vilket gör att det kommer kommuniceras nu inom kort också. Kommer det läggas ut på hemsidan. Allt som förbereds då till det nya som börjar gälla här den 10 mars. Ja, med det, stort tack för idag. Tack för era insatser.